Ja, jag hade en tanke när jag kom till folkhögskola. För jag läste först i Göteborgs folkhögskola. Att folkhögskolor där ställer ett hem till alla deltagare. Och att man ska träffa olika människor med olika bakgrund, med olika erfarenhet. Jag gillar inte prov och test. Jag gillar grupparbete och sådana. Och det här är bättre ställe för mig. Det är bäst för mig. Alltså, ingen prov, ingen stress. Bara man jobbar hela terminen med grupparbete och diskussion och mer prat och sånt. Alltså man lär sig jättemycket. Och det här man träffar olika människor, olika bakgrund. Och det är jättemånga som kommer från olika länder. Även, alltså man lär sig, alltså man blir nära, fast du är svensk kanske. Vi delar våra bakgrund, historia och sådana saker. Och de har andra system som komvux, utbildning. De har ingen prover och så. Det är mycket enklare. Bara man gör sådana uppgifter och man har mer chans att komma in och läsa högre studier. Och det är det att man diskuterar och man utvecklas hela tiden. Första gången jag var här så var det typ jag tror det var ett planeringsmöte. För en politisk aktion. På kvällstid liksom. Men så det var mitt första möte. Att det var en plats, alltså en politisk plats. Där man, där grupper har möten och sådär. Och då känner man ju, ja men fan vilken bra skola typ. liksom. Mm. Det här med kvinnorörelse. Mm. Eller hur? Det är kvinnors folkhögskola. Ja. Kvinnofolkhögskolan is started 1985, and it was out of the women's movement. And there are a lot of popular movements that started different folkhögskolor or folk this folkhögskola, which is added to education centers. So it was sort of out of the movement that we needed a place, a space to. Theorize, to come together, to also give the opportunity for to get a formal education, to go to further education. So we have these two legs in a way that we can give formal education and also what we call folkbildning, which is more of the political branch in a way, to change society. We looked around and thought this concept of folkhögskola was the freest and still get state support. So that's why we chose to start this kind of institution. Well, since we are a feminist folkhögskola, critical consciousness is of course, or critical pedagogy is the core in a way. Or a transgressive education, as bell hooks used to usually call it. So that is my what I try anyway to have as my sort of platform. Mm-hmm. How can we create spaces for people to improve or think their thinking, their imagination, critical consciousness? How can we build new ways of being together, not only get caught in the critical position, because that is, I think, that is a danger in many resistance movement, that you get caught in the critical position, so you actually you become a mirror of what you actually are against sometimes. So we also try to find other ways of doing things, other ways of decision making. For instance, we have some kind of anti-hierarchical structure. All the people working here, all the decision making. So the staff working here also makes the decisions. Takes some time, but it's a vital part of our school that we don't have sort of a hierarchical structure. And that is also something that we try to build into the courses. Sometimes we succeed and sometimes we fail, of course. But that's the approach that is important, to really have an engaged pedagogy. Um,
Alltså, feministiskt fokus är, ja men det är typ, halva kursen är feministiska studier. Så man läser om alltså typ rörelsens historia, olika viktiga frågor och sådär. Lite beroende på vad vi är intresserade av. Och andra halvan är att göra film. Om feminism eller om andra saker liksom. Och som typ film som ett sätt att lära sig om rörelsen. Men också som ett sätt att typ göra politik på. Och det är väldigt fritt liksom, vad vi är intresserade av. Typ läser vi, så här, lägger upp tillsammans med lärarna. Och, ja. Så vi kommer väldigt nära våra lärare. Mm. Alltså, fast på ett jättebra sätt. Det balanserar mellan så här, personligt och politiskt. Eller vad ska jag säga. Men det känns som att vi har typ ett genuint utbyte. Liksom. Oss emellan. Det känns inte alls som att det är någon skillnad. Mm, mm. Utan om någon deltagare säger någonting så kanske läraren bara, ah, men, åh, berätta mer. Jag har aldrig hört om det. Så här, vad spännande typ. Mm, mm. Det skulle ju inte hända på andra skolor jag har gått på. Nej. Att liksom, deltagarna har lika mycket kunskap eller liksom anses ha det. Eller i alla fall kapaciteten. Typ. Mm. Jo, jag läste HOM förra terminen. Jag läste historia och filosofi. Men den här terminen jag läser natur. Och jag gillar natur faktiskt. Ja, vi läser om miljö, universitet, universum och kroppen. Men vi hade bara en termin, jag tror det är kort bara. Vi hann inte med alla. Jag säger med alla naturen som jag tänkte. Om jag hade tänkt på. Men, ja. Vi har också i skolans en valbar ämne. Som vi väljer det varje tisdag. Vi väljer, jag cyklar. Hon simmar. Någon som dansar och så. Det är något roligt. Ja, vi gör det. Förra terminen, jag valde simskolan för att jag kan inte simma alls. Och det är inte så konstigt för att jag kom från Saudiarabien. Så det är där man lär sig inte att man simmar. Och jag har fortsatt med det här terminen också. Så det känns kul att man kan göra något fritt på tisdagar eftermiddag. Att man kan välja någonting, danskurs eller cykel. Om man vill lära sig hur man ska cykla eller simskolan också. Keramik. Ja, det finns olika man kan välja aktiviteter. Mm. Varje klass har schema vilken de ska städa sin klass och sin egen utrymme. Så det funkar jättebra för att vi har sådana scheman man ska följa. Så det finns så här grupp A, B, C. Så man ska se sitt namn och vilken vecka är vi. Så man ska veta vad ska man städa. Och matlagning varje termin, varje kurs. De lagar mat 2 gånger i hela termin. Måndag, tisdag. Så man ska alltså välja och man ska bestämma med gruppen. Vad ska man laga för mat? Ja, men det blir typ som att man blir en del av hela skolan. Ja, mycket mer. Precis. Och istället för att det kommer hit någon och städar som är helt onödigt så är det istället att det är våran plats som vi måste städa. Mm. Det är samma som vi har med avslutning. Vi kurser som bestämmer någonting varje kurs. Mm. Vi tänker så här, vad ska vi ha för efterrätt och ska vi ha för mat? Och alla lär hjälper åt varandra och samma som med deltagare. Så det finns av. Ja, allting som händer är ju liksom vi som gör ihop och bestämmer vad som ska hända. Liksom. Och det var samma sak för att du hade med, vi hade med samsparat kvinnodagen, eller kvinnonationaldagen, 7 mars. Så det är vi som har fixat allting med olika föreläsningar. Och det är en intressant föreläsning som vi hade om kvinnor genom islam. Och det var jättemånga som kom och har lyssnat på det. We had some guests from Bolivia here last week. Mujeres Criandos, a feminist group in Bolivia, and they said to our students, don't be so mediocre, don't just sit and do your work for the teachers, it has to matter for the people. And we kind of said, yeah, we recognize something like that. And then I realized that it was a long time since I said that myself. So we kind of, all of us got a sort of bit, you know, it has to matter what you do. So that really sort of gave that injection. And then I realized, okay, we have to have a lot more of that. It's easy to get caught in the sort of system.
But you do have a lot of connections, not only to movements in other parts of the world, but also in Sweden. Talk about a bit about this. Yes, as of course, the different feminist movements, and they also use the space here in evenings and weekends and have meetings, and that's a very important part of so they can get free access to using the school as well. And that was very important for us in the beginning, that it should be a meeting place for the movements, even if they don't attend all our courses. Before we used to have a lot of short courses, seminars. Now we have a little less of that, but on the other hand, they still use the space. And these days, feminist movements are not only women's movements. It has sort of widened. So you have movements working with migrant issues, and they also have a feminist and work with an intersectional perspective. There are feminists in those movements, struggling with that issue in the movements. We have anti-racist movements working here, trans movements. So what we can see today is that there are less of sort of women-only organizations. They are still there, but what happened is that the movements have interacted much more with each other, and they work more in an intersectional way, which I think is really good. So that has also changed us, I think, in a very positive way. We still call Kvinnofolkhögskolan, which means Women's Folk High School, because it's a name and it reminds of our history. So I think we will keep it. But the students here, if they identify as women or transgender people, they are welcome to come. And in seminars and open courses or further education to workplaces, all genders are welcome. So that has changed also from the start, 1985. Then it was much more women only, because those were the days. Alltså det är så skönt att gå på en skola också med bara tjejer och transpersoner. Det är så himla viktigt liksom. Det är typ en av de bästa sakerna jag har gjort i livet. Men det hade något nytt liksom, att man ska träffa dem i andra, speciellt med de här transpersoner. Mm. För att jag kom med, jag skulle aldrig våga prata med en sån transperson så här, alltså bara i gatan, hej vem är du? Mm. Men det här man får möjlighet bara man frågar och frågar om alltså deras bakgrund och med deras egna tankar, så det känns det känns väldigt spännande. We have this gender train course, which is one part of our international work to connect with other movements in Europe. Det är en distanskurs på 25% på kvällstid. Eller på helger. Ja. Vi har träffats några helger här i skolan och planerat en resa till Istanbul. Och då har vi tagit kontakt med aktivister i Istanbul och i Turkiet. Och planerat typ vad vi kan göra tillsammans och en resa. Så åkte vi dit och träffade massa grymma personer. Och sen kom vi tillbaka. Och vi skrev ihop lite grejer om de vi träffade. Och det har blivit en film och sådär också. Om det. Mm. We have had that kind of courses to Tanzania, Nicaragua, India. Quite a lot to India and Tanzania. And we still have those contacts. And that is also one thing I think it's more important for the future. That we have to connect with each other. And not just like that. We have to sort of build long term alliances, because fascist movements, anti-democratic movement, you know, you name it, they work on a long-term basis. They're very clever at organizing. So our challenge is to be even better. I mean, Sida tycker att skolan behöver mer lärare på matte. Ja. Och vi behöver också kemi och fysik. Mer ämne. Ja, mer ämne. Vi har inte såna ämne här i skolan. Mm, jag tycker att eller det känns som att det hela tiden är ont om pengar typ. För det är som den filmkursen, de säger typ så här, det är inte självklart att den får finnas kvar.
för den drar inte in tillräckligt med pengar på sig själv, så det ibland så går den ut över de andra kurserna. Men det känns också så himla viktigt att ha kvar sådana kurser så att det inte bara blir en vanlig folkhögskola. Alltså det skulle det aldrig kunna bli. Men jag tänker att det är viktigt att ha kvar profilkurserna också. Liksom. Och då tänker jag att det behövs typ pengar och så. I think this formal education, general courses, in that branch, I think we should develop much more sort of flexible learning systems and more interactions between the movements, the other groups, the local community with those groups. Sort of vitalize that sort of special pedagogy that we actually have the opportunity to. We are quite free still to do nearly what we want, which is unique, so we should really take care of it. So that's my sort of that's a challenge we have, and then to I think also more interact with the local community and to get different groups. We have one project plan actually to get different movements together in meetings to make alliances between different and movements, to have more sort of campaigns, because some of the movements today, they are, maybe it's because of social media, you can get quite quickly a lot of people together, but it's more difficult to sort of build long-term resistant movements and to have those discussions. How do we build other ways of doing things together, or decide things together, or not only rush out in a demonstration against something, which you could do that as well. But I feel that it's a little bit getting stuck in the critical position. So that's a challenge, I think, to sort of... and how can we as an institution be a part of that and support that kind of... and an institution shouldn't do it. For me, an institution is continuity. It's a way of collecting resources to people, to give them a space. But institutions are really dangerous also, because they tend to eat everything. And there are a lot of rules, because we get, of course, money from the government, bureaucracy, and that kind of... So institutions are sort of slow. Movements are much more... can be much more radical. So for me, the movement should have our resources and our support. And of course, we interact. But as an institution, we are not the movement. That's what I'm trying to say to a lot of the students. Movements are outside, but use this place.